Vill du kunna spela gamla Nintendo-spel har vi på Kjell & Company lösningen. Hej! André från Kjell & Company här. Var du en av dem som spelade Nintendo 8-bitar eller Super Nintendo-spel? Vill du kunna återuppleva gamla minnen? Med spelkonsolen Retro Dio kan du spela både 8-bitar och Super Nintendo-spel. I förpackningen ingår spelkonsol, två handkontroller, en videokabel och en nätadapter. Anslut spelkonsolen till din TV med den medföljande anslutningskabeln. Koppla därefter in nätadaptern. Nu kan du spela alla dina gamla spel. Har du inga Nintendo-spel kan du köpa begagnade på till exempel Tradera eller Blocket. Du kan även köpa på eBay. För Retro Dio, den är inte regionslöst. Har du några frågor är du välkommen in i en av våra butiker eller kontakta vår kundtjänst. Tack för att du tittat!